Pontus Jansson, fotboll är inte alltid rättvist eller? Nej, inte idag i alla fall. Men ja, så är det. Trist. Vad säger du om matchen? Att vi skapar chansen nu till att få med oss poäng, kanske till och med vinna. Men pratat om det i tidigare match om fasta situationer, vilket det är. Vi försvarar som ett juniorlag och det kostar oss 3 poäng idag. Du inblandad så att säga, du missar bollen helt när du skulle gå upp och nicka. Fick du solen i ögonen eller något? Ja, så jag skulle haft en keps. Jag skulle haft en keps. Ja, du går upp men du ser inte bollen. Nej, jag ser inte bollen. Nej. Och sen så trycker ni på, men får inte in den. Nej, exakt. Skapa chansen ut för vinnare, så är det. Det var ganska så grinigt och så där ute. Fick de matchen dit de vill? Nej, det tycker jag absolut inte. Vi gör exakt det vi ska, förutom att vi inte kan försvara en fast situation. Så ni var inte frustrerade i överkant? Nej, tycker jag inte. Ni hade chansen att gå upp i serieledning, men det gör ni inte. Vad säger du nu om fortsättningen? Att det kommer nya matcher. 3 poäng på söndag.